Fjuton, en förenklad modell för ett barns vikt under det första levnadsåret är 3,5 plus 0,5x. I formen är y kilogram vikten då barnets ålder är x månader. E, Tolka talen 3,5 och 0,5 i formen. 3,5 betyder att barnet är en specifik barn, eller allmänt kanske kan ha 3,5 eh, kilo från födseln och sen ökar 0,5 kilo per månad. I B, jämfört med modellen, vägde Agnes 12% mer som nyfödd och ökade med 20% mer per månad. Skriven en modell för Agnes vikt under det första levnadsåret. Kommer ni ihåg, ökar 20% och 12% det är förändringsfaktor. Så kan Vi kanske vi kan skriva så här. y är lika med 3,5. Multiplicera med förändringsfaktor. E, mer som nyfödd, 12% mer, så 1,12. Hoppas att ni förstår det. Plus 0,5x där då multiplicerar med. Den ökar 20 Så 1,20 Det är förändringsfaktor som ni har lärt er i 1A. Eller i 9 också, ni har lärt er det. Så om det här 3,5 3,5 gånger 1, Nej, 8, 1,2 Nej, 1,2 3,5 gånger 1,12 är 3,92 Det här är modellen nu 3,92 plus 0,5 gånger 1,20. Det är 0,6 plus 0,6x. Så Agnes modell är det här. Alltså hon föddes, föddes 3,92 kilo och sen ökar med 0,6 6 kilo eller 600 gram varje månad.